jättevärdefulla och viktiga poäng, hur mår man då minuterna efter? Ja, det känns fantastiskt. Riktigt härlig julklapp faktiskt. Och du bidrog verkligen genom att ge många julklappar idag. Var det här dina mesta mål i en match i IFK? Jag vet inte riktigt hur många jag gjorde idag. 6-6. Jag har gjort lika många mot Ovi, tror jag. Men det kändes bra idag. Ja, du fick bra svung. Första målet som du gjorde såg ut som du skulle hänga med in i målet själv. Det är ganska mycket kraft bakom många av dina mål. Jag försöker komma med lite fart så det smäller till lite i nätet. Men ja, man får ju försöka. Hur samlar ni er nu efter förlusten i Stockholm mot Hammarby som ju måste känns ganska jobbig? Hur har ni tänkt att jobba till veckan? Ja, den var ju väldigt sur. Men det är ju bara att köra på liksom. Vi har försökt att anpassa oss. Vi har provat det 6-0-spelet nu istället. Och så bara krigat på liksom. Och idag får vi ta bollarna bakåt. Holma rädda mycket och vi lyckas lägga lite mål. Så att det bara flyter på nu. Det känns bra. Aranäs är ju annat lag som är väldigt känt för att aldrig ge upp. Men det gjorde inte ni heller idag, för att det blev lite tufft ändå på slutet, så vi fick lite hjärtklappning på läktaren. Ja, precis. Nej, men vi har ju snackat om det att Aranäs är ju outstanding när det kommer till inställningen, så att vi måste ju matcha den, annars så har vi inte en chans. Så vi försökte verkligen kriga då, och jag hoppas att det syntes. Ja, det gjorde det verkligen, och det gav ju resultat också. Sen är det snart möte med Aranäs igen, och då är det inte hemma. Har det någon större betydelse? Klart det har betydelse, men man försöker låtsas att deras publik hejar på oss, och så kör man på lika bra där nere liksom. Ja, god jul säger jag, och lyckat till med nästa Aranäs-möte då. Tack så jättemycket.